Produkten är en portabel personlig luftrening och i första hand inriktad för att skydda barn, små barn, upp till 3 års ålder då de befinner sig utomhus och skydda dem mot skadliga luftföroreningar. Ett nytt koncept på luftrening skulle man kunna säga. En väldigt personlig luftrening, luftrening där du är. Att inte rena ett helt rum utan du renar där du är. I en barnvagn så renar du luften där barnet befinner sig och så vidare. Och vi gör det på ett nytt sätt, på ett säkert sätt och med en väldigt hög effektivitet utan att behöva kapsla in barnet. Så där har vi våra styrkor. Jag jobbade ju väldigt mycket med det här som ett projekt vid sidan av mitt ordinarie arbete som läkare på sjukhuset. Så på ledig tid, på nätter, på helger, man jobbar i väldigt oregelbundna arbetstider. Så på all annan tid egentligen så jobbar jag med detta. Efter forskningar, eftersökningar. Och sen till slut då, så blev det ju dags att börja fundera på att göra ett bolag av det. Det var det vi hade kommit så långt vi kunde som ett projekt. Och någonstans förstod jag ju att den här produkten måste gå vidare och utvecklas vidare. Då måste vi ha det som ett bolag i så fall för att den skulle kunna växa och nå sin fulla potential. Och då sökte jag ju till mentorsprogrammet just på grund av den här anledningen att jag är på intet sätt skolad inom företagsvärlden eller har ingen erfarenhet därifrån, ingen skola därifrån. Och att bara ta sig an ett helt nytt fält utan vägledning känns ju jättesvårt. Och det tar jag med mig från min tidigare yrke då, att man, då frågar man om hjälp helt enkelt. Och därför kände jag att Nyföretagarcentrum och mentorsprogrammet där var en fantastisk väg att gå. Få någon som kan guida en in på det du ska göra och när och var du ska lägga din kraft, tid och energi. Med tanke på det intresset vi har fått redan nu så att säga och att vi har stora aktörer som vi jobbar med så ser jag att när vi väl kommer igång och kommer ut på marknaden så kommer vi kunna göra det ganska kraftfullt. Så jag ser att vi kommer att satsa på en ganska aggressiv tillväxt de närmsta åren. Men jag skulle säga att det startar på riktigt från vår lansering nu mot slutet av det här året.